Lektion 1. Present till pappa. Jag gick ner och gav min present till min pappa. Det är sött. Vad fick du honom? Jag köpte en fin klocka till honom som han hade tittat på ett tag. Det låter som en omtänksam present. Hur reagerade han? Min pappa tyckte att presenten var väldigt speciell och meningsfull. Jag är glad att höra det. Det är alltid trevligt att se någon uppskatta en gåva. Ja, det kändes fantastiskt att göra honom glad. Gåvor som kommer från hjärtat är ofta de mest uppskattade. Jag håller med. Det är trots allt tanken som räknas. Lektion 2. Sås och pålägg. Har du någon specifik sås eller pålägg i åtanke till din pasta? Jag tror att jag tar marinarasåsen med färsk basilika på toppen. Det låter läckert. Marinara är ett så klassiskt val. Ja, och den färska basilikan tillför en underbar arom och smak. Jag älskar hur enkla ingredienser kan skapa en så god maträtt. Exakt. Ibland mindre är mer när det kommer till matlagning. Planerar du att lägga till något annat, som ost? Definitivt. Ett stänk parmesan skulle vara perfekt. Det är en bra idé. Det kommer att förstärka den övergripande smaken. Lektion 3. Marknadsföringsstrategier. Jag tror att digital reklam skulle vara mer effektiv för vår kampanj. Jag håller med. Den når en bredare publik och kan vara mer riktad. Absolut. Vi måste också analysera våra konkurrenter för att se vad som fungerar för dem. Det är en bra idé. Att lära sig av deras strategier kan ge värdefulla insikter. Ja, vi kan identifiera luckor på marknaden som vi kan fylla. Exakt. Det handlar om att hitta våra unika försäljningsargument. Låt oss samla in data om deras kampanjer och se hur vi kan förbättra våra. Jag är glad att dyka in i denna forskning och utveckla vårt tillvägagångssätt. Jag också. Med rätt strategi kan vi verkligen sticka ut. Lektion 4. Hitta ombordstigningssporten. Är det här boardingate för vårt flyg? Ja, din port är i slutet av den här korridoren, grind 7. Tack. Jag uppskattar hjälpen. Inga problem. Det kan vara lätt att gå vilse på stora flygplatser. Exakt. Jag känner mig alltid lättad när jag hittar min port i tid. Jag också. Det är viktigt att vara tidigt för att undvika bråttom i sista minuten. Definitivt. Jag gillar att bosätta mig och koppla av innan jag går ombord. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det ger dig tid att förbereda dig för flyget. Jag går till gate 7 nu. Tack igen för din hjälp. Lektion 5. Stå stark. Vi kommer att möta aggression och ond tro med beslutsamhet och styrka. Det är ett kraftfullt uttalande. Det är viktigt att stå fast i våra värderingar. Ja, och till alla nationer. Vi kommer att tala för de förtrycktes rättigheter. Absolut. Advokatarbete är avgörande för att skapa positiv förändring. Tillsammans kan vi göra skillnad och inspirera andra att gå med oss.
Ja, enhet och styrka i vårt budskap kan leda till större genomslagskraft. Jag tror att motståndskraft är nyckeln för att möta utmaningar direkt. Jag håller med. Vår beslutsamhet kan bana väg för en bättre framtid. Låt oss fortsätta att stödja varandra i detta viktiga arbete. Lektion 6. Röstassistenter. Jag uppskattar också de kontinuerliga uppdateringarna och nya funktionerna som kommer med dessa röstassistenter. Ja, de blir hela tiden smartare och mer hjälpsamma. Det är imponerande hur de lär sig av våra preferenser över tid. Exakt. De kan göra dagliga uppgifter så mycket enklare. Jag älskar att kunna ställa in påminnelser eller ställa frågor handsfri. Det är så bekvämt. Det sparar tid när dina händer är fulla. Dessutom blir de mer integrerade i våra smarta hem. Ja. Att styra lampor och apparater med röstkommandon är fantastiskt. Jag kan inte vänta på att se vilka nya funktioner som kommer att läggas till härnäst. Lektion 7. Att skydda våra barn. Jag längtar efter våra barns skratt, för ingen kommer att försöka skjuta dem eller sälja droger till dem längre. Det är en stark känsla. Varje barn förtjänar en trygg miljö. Exakt. Att skapa en fredlig gemenskap är avgörande för deras framtid. Ja, det är hjärtskärande att tänka på barn som växer upp i rädsla. Vi måste arbeta tillsammans för att se till att de har en ljus och säker framtid. Absolut. Det är vårt ansvar att förespråka deras säkerhet. Jag tror att positiv förändring är möjlig om vi förenar våra ansträngningar. Ja. Tillsammans kan vi skapa ett vårdande utrymme för varje barn. Låt oss fortsätta att stödja initiativ som fokuserar på barns välmående. Lektion 8. Högre ordningsstyrning. En regering av människor borde höja sig själv till en högre ordning. Ja, en som fyller de luckor som lämnats av en slump eller visdom. Det är avgörande för ledare att sträva efter större integritet och syfte. Absolut. Styrning bör återspegla mänsklighetens bästa egenskaper. Jag tror att etiskt ledarskap kan skapa bestående förändringar. Ja, och det är viktigt för att bygga förtroende inom samhällen. Vi behöver ledare som prioriterar alla medborgares välmående. Exakt. Ett medkännande förhållningssätt kan överbrygga klyftor och främja enhet. Låt oss uppmuntra diskussioner kring dessa viktiga idéer. Lektion 9. Instinkter och beteenden. Det är fascinerande hur instinkter styr olika beteenden som föräldraskap, parning eller slåss. Absolut. Dessa instinkter spelar en avgörande roll för överlevnad och reproduktion. Ja, och de kan påverka hur vi interagerar med varandra och vår miljö. Det är intressant att se hur olika arter uppvisar dessa instinkter på unika sätt. Definitivt. Till exempel visar vissa djur uppfostrande beteenden instinktivt. Exakt. Det är fantastiskt hur dessa beteenden säkerställer deras ungas överlevnad. Och parningsritualer drivs ofta också av instinkt, utformade för att locka partners. Ja,
Dessa ritualer kan vara ganska komplicerade och är fascinerande att observera. Att förstå dessa instinkter hjälper oss att uppskatta livets komplexitet. Lektion 10. Söka efter förslag. Ska vi be våra kollegor om några förslag också? Det är en bra idé. De kan ha värdefulla insikter som vi inte har tänkt på. Exakt. Att samarbeta kan leda till mer kreativa lösningar. Ja, och det hjälper till att skapa en känsla av lagarbete på kontoret. Jag tror att deras perspektiv kan förbättra vårt projekt avsevärt. Absolut. Olika synsätt kan ofta leda till bättre resultat. Låt oss sammanställa en lista med frågor som vägleder vår diskussion med dem. Bra plan. På så sätt kan vi fokusera på de områden där vi behöver input. Jag ser fram emot att höra vad alla har att säga. Lektion 11. Närliggande restauranger. Finns det några andra restauranger i närheten som vi kan prova? Ja, det finns en mexikansk restaurang bara några kvarter bort. Det låter lockande. Jag älskar mexikansk mat. Jag också. De har bra tacos och utsökt guacamole. Jag skulle kunna äta lite kryddig salsa just nu. Definitivt. Det är det perfekta sättet att börja en måltid. Ska vi kolla menyn online först? Det är en bra idé. Det hjälper oss att bestämma vad vi ska beställa. Jag är sugen på att prova något nytt idag. Lektion 12. Stänga av aviseringar. Jag har funderat på att stänga av aviseringar på min telefon. Det är smart. Jag blir ofta distraherad av ständiga varningar. Ja, det kan vara svårt att fokusera när din telefon fortsätter att surra. Exakt. Att minska distraktioner kan förbättra produktiviteten. Jag vill vara mer närvarande i mina uppgifter och mindre reaktiv. Det är ett jättebra mål. Det är skönt att ha oavbruten tid att koncentrera sig. Jag börjar med att stänga av icke-väsentliga aviseringar. Bra idé. Det hjälper dig att hålla fokus på det som är viktigt. Jag berättar hur det går. Lektion 13. Skapa en lugnande atmosfär. Jag tror att de färgerna kan förstärka den naturliga atmosfären i rummet. Ja, de skapar verkligen en lugnande atmosfär som är inbjudande. Exakt. Mjuka gröna och blåa nyanser kan få ett utrymme att kännas lugnt och avkopplande. Jag håller med. Det är viktigt att välja färger som främjar fred. Har du funderat på att införliva några specifika inredningsartiklar? Jag funderar på att lägga till några växter för att få in mer liv. Det är en bra idé. Växter kan verkligen förbättra luftkvaliteten också. Ja, och de ger en touch av natur till inomhus. Jag kan inte vänta på att se hur allt hänger ihop. Lektion 14. Utforska aktiviteter. Vilka andra aktiviteter gjorde du under din resa? Jag åkte på en gondoltur i Venedig och det var magiskt. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat uppleva det. Ja,
Att glida genom kanalerna och se arkitekturen var oförglömligt. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste ha varit. Det kändes verkligen som att ta ett steg tillbaka i tiden. Provade du någon lokal mat när du var där? Ja, jag njöt av äkta italiensk pizza och gelato. Det är ett måste när du besöker Italien. Lektion 15. Vattensportspänning. Definitivt. Jag ser också fram emot att testa lite vattensporter. Det låter spännande. Vilka aktiviteter har du i tankarna? Jag skulle älska att testa kajakpaddling och kanske till och med paddleboard. Det är bra val. De kommer att ge oss en chans att utforska kusten. Ja, och jag hör att utsikten från vattnet är fantastisk. Absolut. Det är ett unikt perspektiv som är svårt att slå. Låt oss se till att planera lite tid för dessa aktiviteter under vår resa. Ja, jag kan inte vänta med att uppleva spänningen med att vara på vattnet. Det kommer att bli ett äventyr vi sent kommer att glömma. Lektion 16. Smörgåsinställningar. Vad föredrar du för lunch idag? Jag skulle vilja ha en kalkonsmörgås med sallad och tomat. Tack. Det låter läckert. Turkiet är ett så bra val för en smörgås. Ja, och att lägga till färska grönsaker gör det ännu hälsosammare. Föredrar du någon speciell typ av bröd till din smörgås? Jag älskar fullkornsbröd. Det ger en fin konsistens och smak. Det är ett bra val. Det är näringsrikt och mättande också. Exakt. Jag känner mig alltid nöjd efter en god kalkonmacka. Låt oss se till att plocka upp alla ingredienser för det. Lektion 17. Hantera bekymmer. Jag har tänkt på mina bekymmer på sistone. Det är normalt att känna så ibland. Har du funderat på att dra ner på onödiga utgifter? Ja, det kan hjälpa till att lindra lite ekonomisk stress. Exakt. Att minska utgifterna kan ge dig mer sinnesro. Jag har tittat på min budget och sett vad jag kan spara. Det är ett smart drag. Varje liten bit läggs ihop med tiden. Jag vill fokusera på det som är viktigt och släppa överflöd. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att förenkla livet kan leda till mindre ångest. Jag håller med. Det känns bra att ta kontroll över min ekonomi. Lektion 18. Kommunicera effektivt. Jag föredrar att förmedla mina känslor genom texter ibland. Det är förståeligt. SMS kan vara bekvämare för många. Exakt. Men jag känner också att tonen kan försvinna i skrivna meddelanden. Ja, det är därför jag föredrar videosamtal för viktiga konversationer. Videosamtal möjliggör bättre känslomässig anslutning. Tycker du inte? Absolut. Du kan se ansiktsuttryck och höra tonfall. Det gör stor skillnad i att förstå varandra. Ja, och det hjälper till att undvika missförstånd som kan uppstå från texter. Låt oss göra det till en vana att använda videosamtal för mer personliga diskussioner.
Lektion 19. Idrottskultur. Sport var viktigt i den brittiska kulturen på 1800-talet. Ja, det var fotbollen som tog fart runt om i världen i mycket snabbare takt. Absolut. Det blev en betydande del av många samhällen. Fotboll förde människor samman och skapade en känsla av identitet. Jag läste att de första officiella fotbollsklubbarna bildades under den tiden. Ja, och de lade grunden för de proffsligor vi ser idag. Det är fascinerande hur en sport kan påverka kultur och social dynamik. Definitivt. Idrott speglar ofta samhälleliga värderingar och förändringar. Jag är glad att se att fotboll fortsätter att vara en älskad sport globalt. Lektion 20. Insamling av information. Definitivt. Det är alltid bra att samla information i förväg. Ja, det hjälper oss att fatta välgrundade beslut framåt. Att känna till sammanhanget kan avsevärt påverka vår planering. Exakt. Det gör att vi kan förutse utmaningar och möjligheter. Vi bör också nå ut till våra kontakter för deras insikter. Det är ett smart drag. Samarbete leder ofta till bättre resultat. Låt oss skapa en checklista med den information vi behöver samla in. Bra idé. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss organiserade och fokuserade. Jag ser fram emot att sammanställa allt och gå vidare. Lektion 21.0. Historisk förändring. Professional Golfers Association tog bort sin regel endast för kaukasier 1961. Ja, det är ett viktigt ögonblick i sporthistorien. Det är intressant att se hur långt idrottsvärlden har kommit sedan dess. Absolut. Inkludering är avgörande för tillväxten av alla sporter. Ja, det möjliggör en rikare mångfald av talanger och perspektiv. Jag tror att det är viktigt att erkänna dessa förändringar och deras inverkan. Definitivt. Låt oss fortsätta diskutera hur sport kan fortsätta att utvecklas. Jag skulle älska det. Det är spännande att tänka på friidrottens framtid. Ja, tillsammans kan vi stödja positiva förändringar inom idrotten. Lektion 22. Stödjande relationer. Absolut, det är avgörande att planera det noggrant. Några idéer hittills. Ja, jag har funderat på att skapa en lista över personer som inspirerar mig. Det låter som en bra början. Att ha en klar vision hjälper. Exakt. Jag vill omge mig med stöttande människor som värdesätter mig. Det är så viktigt. Det gör en enorm skillnad i våra liv. Jag håller med. Att veta att jag har ett stabilt stödsystem är tröstande. Låt oss brainstorma fler sätt att stärka dessa kopplingar. Jag skulle älska det. Att bygga ett nätverk av positivitet kan vara så stärkande. Ja, tillsammans kan vi lyfta varandra och uppnå fantastiska saker. Lektion 23. Reseplanering. Nyckeln till att få ut det mesta av våra reseupplevelser är att planera väl. Håller med. Jag är exalterad över vår resa. Låt oss se till att vi täcker allt väsentligt.
Absolut. Att planera resplanen kan säkerställa att vi ser allt vi vill ha. Ja, och vi bör också lämna utrymme för spontanitet för att utforska nya saker. Bra idé. Några av de bästa upplevelserna kommer från oplanerade äventyr. Jag kan inte vänta med att prova lokal mat och träffa nya människor på vägen. Ja, att fördjupa oss i kulturen kommer att bli oförglömligt. Låt oss också undersöka sevärdheterna som du måste se innan vi åker. Definitivt. Det hjälper oss att maximera vår tid och njuta av varje ögonblick. Lektion 24. Ekonomiska beslut. Marken ägdes av ett fåtal rika godsägare som fattade betydande beslut. Ja, de bestämde att de kunde tjäna mer pengar på marken om de vräkte hyresgästerna. Det är tråkigt hur vinst ofta kommer på bekostnad av människors hem. Absolut. Många familjer förlorade sin försörjning på grund av dessa val. Det belyser vikten av rättvisa boendemetoder i vårt samhälle. Ja, vi bör alltid förespråka rättigheterna för de som drabbas. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan bidra till mer rättvisa lösningar. Jag skulle älska det. Förändring börjar med medvetenhet och handling. Tillsammans kan vi göra skillnad i vårt samhälle. Lektion 25. Spara utrymme. Intresset för minimalistiskt boende kan också hjälpa till att spara utrymme. Ja, det är otroligt hur mycket skräp vi samlar på oss över tiden. Att förenkla vår omgivning kan leda till en lugnare miljö. Jag kommer definitivt att undersöka några organisatoriska verktyg för att hjälpa till med detta. Det är ett smart drag. Att ha en plan kan göra processen enklare. Dessutom känns det så tillfredsställande att berömma sig och skapa en fräsch atmosfär. Exakt. Låt oss motivera varandra att hålla ett snyggt utrymme. Jag skulle älska det. Det är alltid lättare att hålla sig på rätt spår med support. Ja, låt oss göra det här till en rolig utmaning. Lektion 26. Matinköp. Mjölk låter bra. Var brukar du handla mat? Jag handlar ofta på den lokala marknaden. De har färskvaror och bra erbjudanden. Det låter härligt. Att stödja lokala företag är alltid ett bra val. Ja, det känns fantastiskt att veta att jag bidrar till samhället. Dessutom är kvaliteten på produkterna vanligtvis mycket bättre. Absolut. Jag älskar att hitta färska ingredienser till mina måltider. Låt oss planera en matresa tillsammans någon gång. Det skulle vara kul. Jag skulle älska att utforska nya butiker med dig. Ja, och vi kan dela recepttider medan vi handlar. Lektion 27. Historisk reflektion. Mina landsmän, vi står nu 10 år efter mittpunkten av ett sekel som har bevittnat 4 betydande förändringar. Ja, det är viktigt att reflektera över hur långt vi har kommit och vilka utmaningar vi har ställts inför. Absolut. Dessa händelser har format vår identitet och värderingar. Jag tror att det är avgörande att lära av vår historia för att bygga en bättre framtid. Ja, att förstå det förflutna hjälper oss att uppskatta vår nutid. Låt oss fortsätta att engagera oss i diskussioner om vår historia och dess inverkan.
Jag skulle älska det. Att dela våra perspektiv kan berika vår förståelse. Ja, det är ett vackert sätt att hedra våra kollektiva erfarenheter. Jag kan inte vänta med att utforska mer om vår delade historia. Lektion 28. Resespänning. Finns det några specifika attraktioner eller städer som du är upphetsad över att besöka? Ja, jag ser verkligen fram emot de historiska platserna och de kulturella upplevelserna. Det låter fantastiskt. Historien ger så mycket djup till resor. Absolut. Jag älskar att fördjupa mig i den lokala kulturen. Låt oss göra en lista över sevärdheter som du måste se för vår resa. Bra idé. Det kommer att hjälpa oss att få ut det mesta av vår tid. Jag är också glad över att prova lokala rätter i varje stad. Ja, mat är en stor del av upplevelsen. Jag kan inte vänta med att skapa oförglömliga minnen tillsammans. Lektion 29. Livsmedelsfynd. De finns på nedre hyllan i gång 2. Säljer du ekologisk frukt här? Ja, de har ett stort urval av ekologiska produkter. Det är fantastiskt. Jag föredrar ekologiskt när det är möjligt av hälsoskäl. Absolut. Det är fantastiskt att stödja hållbara jordbruksmetoder också. Ja, och ekologiska frukter smakar ofta mycket bättre. Jag håller helt med. Färskhet gör hela skillnaden. Låt oss se till att plocka upp en mängd olika frukter för veckan. Bra idé. Ett färgstarkt sortiment är både hälsosamt och tilltalande. Jag är spänd på att se vilka läckra måltider vi kan skapa. Lektion 30. Vattendrag och städer. Mississippifloden rinner ut i Lake Ontario i Kanada. Ja, det är fascinerande att tänka på hur sammankopplade våra vattendrag är. Absolut. Stadens namn är Niger on the Lake, eller hur? Ja, det stämmer. Den har en så rik historia knuten till floden. Jag älskar hur floder spelar en avgörande roll i utvecklingen av städer. Ja, de tillhandahåller ofta resurser och transportvägar. Låt oss utforska mer om detta områdes historia tillsammans. Jag skulle älska det. Det är alltid spännande att lära sig om det lokala arvet. Ja, att förstå dessa samband ökar vår uppskattning av landet. Lektion 31. Nätverkstips. Ja, det är bäst att erbjuda ditt kort först och be om deras i gengäld. Det är vettigt. Det visar på självförtroende och initiativförmåga i nätverkande. Exakt. Det sätter en positiv ton för samtalet. Jag uppskattar det tillvägagångssättet. Det känns mer engagerande. Ja, och det kan leda till mer meningsfulla kontakter. Jag kommer ihåg det tipset vid nästa nätverksevent. Stor. Ju bekvämare du känner dig, desto bättre blir din interaktion. Absolut. Jag är glad att få omsätta detta i praktiken. Låt oss fortsätta att stödja varandra i att bygga våra nätverk. Lektion 32. Reseinsikter. Nyckeln till att få ut det mesta av våra reseupplevelser är att vara öppen för nya äventyr. Jag håller helt med.
Varje resa är en möjlighet att lära sig och växa. Ja, det är viktigt att utforska olika kulturer och prova nya livsmedel. Jag är exalterad över vår resa. Låt oss se till att omfamna varje ögonblick. Definitivt. Att planera en blandning av aktiviteter kommer att hålla saker spännande. Jag kan inte vänta med att upptäcka lokala attraktioner och dolda pärlor. Ja, och interaktion med lokalbefolkningen kan berika vår upplevelse ännu mer. Absolut. Deras insikter kan leda oss till de bästa platserna. Låt oss hålla utkik efter unika upplevelser längs vägen. Lektion 33. Förtroende för innovation. Folk litade mycket mer på den här nya metoden än de litade på de gamla. Ja, det är intressant hur innovation kan förändra perspektiv så snabbt. Absolut. Nya tekniker ger ofta bättre resultat och effektivitet. Jag tror att det är viktigt att vara öppen för förändring och förbättring. Ja, flexibilitet kan leda till betydande framsteg. Jag håller med. Att ta till sig nya idéer är avgörande för tillväxt. Låt oss fortsätta diskutera hur vi kan implementera innovativa metoder i vårt arbete. Jag skulle älska det. Det kan leda till spännande möjligheter. Ja, tillsammans kan vi främja en kultur av kreativitet och framsteg. Lektion 34. Djurvård. För fåglar hade de frö och burar. Det fanns en avdelning för fisk också. Det låter som en härlig inställning för husdjursvård. Ja, det är viktigt att ge rätt livsmiljöer och näring. Absolut. Varje djur har unika behov som måste tillgodoses. Jag älskar hur ansvarsfullt husdjursägande kan leda till glada djur. Ja, och det är givande att se dem trivas i en välskött miljö. Låt oss se till att utbilda andra om korrekt djurvård. Jag håller med. Medvetenhet kan göra stor skillnad. Tillsammans kan vi främja vänlighet mot alla varelser. Lektion 35. Juryns urvalsprocess. Advokater försöker ofta avskeda jurymedlemmar som kanske inte är sympatiska i deras fall. Det är sant. Det är en viktig strategi i den rättsliga processen. Till exempel kan försvarsadvokater försöka säkerställa en mer fördelaktig jury. Exakt. De vill ha jurymedlemmar som kan relatera till deras argument. Det är fascinerande hur urvalsprocessen kan påverka resultatet. Ja. Varje jurymedlems bakgrund och övertygelse kan spela en betydande roll. Det belyser verkligen rättssystemets komplexitet. Absolut. Att förstå denna dynamik är avgörande för alla som studerar juridik. Låt oss fortsätta lära oss om detta ämne. Det är ganska spännande. Lektion 36. Höghastighetståg. Har du hört talas om de nya höghastighetstågen? Ja. De färdas i höga hastigheter på cirka 300 kilometer i timmen. Det är otroligt. Det gör långväga resor så mycket snabbare. Absolut. Det är en game changer för både pendlare och resenärer. Jag älskar tanken på att komma till min destination på nolltid. Och komforten ombord är vanligtvis också av högsta klass. Säkert.
Det är ett modernt sätt att resa effektivt.